sitt våldsamma beteende som sen kanske då eskalerar i sådana här händelser där man helt har tappat greppet. Hej och välkomna till en Sverigevänlig podd med mig Leo Lindberg. Och med mig Rebecka Rapp. Välkomna hit. Ja, som vanligt, eller som det har varit de två senaste avsnitten, så spelar vi in på en fredag. Vilket datum är det idag? Det är den 27. Yes. Så att ni kommer höra det här avsnittet lite i efterhand, men jag tror inte det ska vara några som helst problem. Och som vanligt så är vi ju sponsrade av Sverigedemokraterna i Göteborg. Så vad har du gjort i veckan då, Leo? Ja, alltså inte så mycket. Kollat på matchen IFK mot AIK. Besvikelse som vanligt. Angående domarna då. Alltså ja. IFK för alltid i hjärtat liksom. Mm. Själv då? Jag har inte gjort så jättemycket. Alltså du har ju alltid grejer att säga när vi går igenom det här, vad vi gjort i veckan. Men det är ju bara för att mitt liv är så underbart. Men en sak faktiskt som hände precis när vi skulle gå hit till poddstudion i det extremt regniga Göteborg var att vi stötte på klimatdemonstrationer vid Kungsportsplatsen som stoppade upp hela spårvagns- och busstrafiken. Så vi fick gå i spörregnet ända till poddstudion och kunde inte ta en spårvagn. Och jag halkade i lera typ nästan 10 gånger. Ja, stackars dina skor. Går bra ändå. Bara fixa till dem lite, putsa. Ja, men vad härligt. Själv då, har du gjort något mer utöver det här? Nej, ingenting mer. Inget roligt i alla fall. Tråkigt liv. Ja, precis. Lite så. Men jag tänker att vi faktiskt går rakt in på välkomna våran första gäst för idag. Och enda gäst idag. Den enda gästen idag. Ja, men exakt. Så jag tänker att han får presentera sig själv här. Mm, absolut. Adam Marttinen, rättspolitisk talesperson för Sverigedemokraterna. Jag är 35 år och född och uppvuxen i Eskilstuna där jag bor kvar. Så jag är sörmlänning i hjärtat. Bästkusten, det får stå för er så att säga. Själv så gillar jag östra sidan av Sverige lite mer. Ja, jag bor i Eskilstuna och jobbar i Stockholm då i Sveriges riksdag. Sitter i justitieutskottet och har varit rättspolitisk talesperson sedan 2014-15 där någonstans. Välkommen hit och få en liten applåd. Mm, tackar. Så 2014, då har du varit med i gamet ganska länge då så att säga. Ja, jag blev medlem i partiet, eller i ungdomsförbundet försökte jag bli medlem 2001, men jag fick aldrig någon bekräftelse från ungdomsförbundet på att jag betalat in de här pengarna, så jag vet inte om jag blev medlem någon gång. Men sen 2002 blev jag då medlem i Moderpartiet och där fick jag åtminstone en respons. Mm. Fick ett så här personligt tackbrev på hans ja. Ja, jag tror det var plastkort på den tiden. Kanske det fortfarande är som medlems. Ja, medlemskortet är lite precis. Ja, det kommer med någon sorts broschyr. Ja. Men jag tycker att vi hoppar rakt in på våra 5 snabba frågor direkt. Så Leo, det är bara att köra igång. Jag kör min vanliga. Hund eller katt? En absolut hundmänniska faktiskt. Har alltid varit hund. Alltid haft hund också faktiskt. Hundar är mysiga. Vad har du haft hundar? Det har varit Springer Spaniel, Cocker Spaniel och King Charles Spaniel. Och nu har vår familj en liten mops för tillfället som jag hälsar på så ofta jag kan. Så du har hållit dig oftast vid Spaniel? Ja, precis. Fågelhundar har varit det som jag är mest van med. Men nu har jag vant mig med den lilla mopsen som har 2 lägen. Det är antingen sova eller vara 100% glad. Jag är ju van vid jättestora hundar. Jag hade en Grand Danois hemma. Det är en sån här jättestor hund. Mm. Lika stor som en liten typ shetlandsponny. Ja, de kan man bli lite rädd för, tänker jag. Ja, men det var världens mysigaste hund. Han trodde ju att han var jätteliten så att han ville hela tiden hoppa upp i knät. Ja, men han vägde liksom 80 kilo. Mm. Så det var liksom så här, nej. Men hundar är mysiga. Ja, jag är mer en kattperson som vi kanske märkte från förra avsnittet. Ja. Leo hade en lång utläggning om sin katt och hur mycket han älskar den. Okay, ja. Så nästa fråga. Vilken färg har du på din tandborste? Ja, det måste nog vara genomskinlig blå tror jag just nu. Ah, okej. Okay. Mm, trevligt. Mm. Är det som du tar med dig till riksdagslägenheten? Ja, alltså jag har ju så dålig koll på allting. Så jag tror jag har en blå där och en
grön eventuellt eller blå också i Eskilstuna. Man blir lite förvirrad och nu har jag ju med mig någon tandborst utav dem. Jag kommer aldrig, alltså det är väldigt virrigt det här med att ha dubbla boenden och sånt och vara runtresande lite grann. Så att det blir lite stökigt det blir, och det blir lite olika tandborstfärger på varenda gång. Det kan bli det faktiskt. Sen tänker jag att vi hoppar in på tredje. Favoritpresident i USA då. Och du får lite tänketid också. Mm. Om det behövs. Ja, jag har aldrig riktigt haft någon sån där som jag har känt väldigt varmt för. Nej. Jag är inte så insatt i amerikansk politik överhuvudtaget. Så tycker inte det är jätteintressant heller. Nej. När man är så engagerad i svensk politik som jag är. Och förälskad i svensk politik dessutom. Så. Mm. Nej, men jag tycker väl att amerikanska presidenter överlag är ju intressanta allihopa, mer eller mindre. De har ju någonting, det är därför de är valda antagligen, för att de sticker ut, har karisma och så. Och jag tycker ju för tillfället Donald Trump, underhållningsmässigt så slår han ju världsrekord, måste jag väl säga. Det är ständigt en spänning liksom när man ser ett klipp svischa förbi på Twitter eller vad det nu må vara. Ja. Då blir man så här, okej, vad kan hända nu? Nej, men man vet ju aldrig vad han ska göra härnäst liksom. Nej så på det sättet så är han ju outstanding. Men sen så gentlemannamässigt så tycker jag väl Obama har väl en bra stil och förmodligen en bra liksom roll till sitt presidentskap på sin tid. Men Kennedy givetvis, som också är väldigt älskvärd av de allra flesta, är också en väldigt karismatisk figur och som också då leder ganska tragiskt slut på sitt liv som föranleder också då ett visst intresse såklart. Så. Ja, men ja, jag har faktiskt ingen särskild där som jag vill peka ut som jag alltid framhåller. Alla har liksom sin egna sak som gör dem intressanta. Ja, absolut. Ja. Lite så är det ju. Mm. Så, nästa fråga. Vad ville du bli innan du blev politiker? Det är en bra fråga. Jag har det enda konkreta yrket som jag tänkte på när jag var efter studenten där, det var nog fastighetsmäklare och var väl på väg att söka dit. Men det blev uppskjutet varje år liksom, av olika anledningar. Och under tiden så tog jag lastbilskort och blev säljande lastbilschaufför parallellt med att jag då var engagerad i politiken lokalt i Eskilstuna. Så att det där liksom fick jag hålla på tills dess att det blev för mycket politik helt enkelt. Så att jag har aldrig, mina drömmar har aldrig förverkligats på den fronten. Nej. De flesta är ju sådana att när de var små vill de bli skådespelare eller astronaut eller vad som helst liksom. Ja, du tänker så riktigt liten alltså. Ja, det är också i och för sig. Ja, nej, det är ingenting som jag tänkte på faktiskt. Nej. Du levde i nuet när du var liten. Liksom. Ja, det gör jag ju fortfarande. Jag har en framförhållning på en kvart ungefär i mitt liv. Och ibland så blir jag påminn om saker och ting som jag lovat också. Man ska leva varje dag som om det vore den första. Ja. Riktigt klyschigt. Eller den sista, säger man. Eller, den sista kanske. Ja. Och, jag tänker det där med att du lever en kvart framåt. Liksom. Ja. Så tänker jag att bucket list, har du tre saker här som du kan nämna? Ja, nu, det blir svårt att komma på så här blixt snabbt. Du får tänka lite på den också. Ja, men att bli singelhandikappare i golf är ju någonting som jag har trott att jag ska bli varje sommar. Men sen så möter man den hårda verkligheten ute på banan varje gång och lyckas alltid ha lite otur varje gång. Så att jag har inte kommit dit än. Jag spelade faktiskt på mitt handicap nu i sommar för första gången på flera år. Jag har liksom haft kvar det. Jag skulle egentligen höjt mitt handicap i golf. Där. Nej, men så singelhandikappare och känna mig bekväm och säker i att vara singelhandikappare under en period, det är alltid en målsättning. Att bo utomlands när jag blir äldre, i alla fall halvårsvis, jag slipper vintern. Det är en stor allergi i mitt liv. Det är snö och regn för den delen som vi har idag. Och givetvis avsätta Stefan Löfven och Socialdemokraterna och få ett sverigedemokratiskt inflytande i regering. Det är ju liksom där jag har ägnat hela mitt vuxna liv åt. Så att det får väl vara åtminstone en av de tre målen. Det tycker jag är ett väldigt bra mål faktiskt. Mm. Det var nog en av de bästa tre bucket list målen man har. Ja. Det blev ett bra slut där, känner jag. Ja, precis. Sluta på toppen. Så, nu vidare till aktuella händelser som vi har varje gång i vårt poddavsnitt. Och nu så kommer det här, så kommer ju avsnittet släppas, vad blir det, en och en halv vecka
i efterhand när vi har spelat in det här. Men jag tänker att det kommer ändå på något sätt vara aktuellt ändå. Och jag tänker att vi skulle kunna prata lite om det här med att Skolverket vill slopa undervisningen om antikens historia på grundskolenivå. Vad tycker ni om det här? Alltså jag tycker att det är extremt kast val att göra det. I och med att det är väldigt mycket som har kommit från antiken till, alltså som har påverkat samhället tills nu liksom. Mm. Demokrati till exempel. Sen var det en av de första jag tror att det var badkar eller någonting sånt som kom. En av de första är från antiken också. Mm. Alltså, det kan vara något sånt. Jag vet att Egypten var först med typ toaletter som man kunde spola. Mm. Ja, så avloppssystem och sånt. Avloppssystem och sånt. Och det var nog i antiken också. Det kan vara så att jag blandade ihop det lite. Men någonstans där var det i alla fall. Du borde ha bättre undervisning om antiken i skolan helt enkelt. Ja precis. Ut såna här saker. Ja. Så man faktiskt har någon koll på det här. Nej, men alltså jag såg väl det här för, vad var det? Jag tror det var igår eller om det var i förrgår. Och jag blev nästintill upprörd, för att för det första så tycker jag historia är väldigt roligt. Och för det andra så, alltså i Sverige så säger man ju hela tiden att ja, men vi ska fostra demokratiska medborgare. Och antiken är en jättestor del av historien där man går igenom både Grekland och Romarriket. Och det var ju där någonstans som demokratin skapades. Inte den som vi kanske använder idag, just den typen, men det är ju där den har sitt ursprung, och jag tycker det är jätteviktigt att man på något sätt liksom förklarar vartifrån det också kommer. Vad tycker du, Adam? Nej, men det känns ju fullt rimligt såklart att vi har samma typ av referenser om historien och grundläggande kunskap om viktiga historiska händelser och tider för det samhälle vi lever i idag. Jag är lite dåligt insatt i motivet bakom. Jag tyckte jag hörde det på nyheterna igår kväll att det var för att man var tvungen att välja bort någonting på tidsbrist eller något sånt där. Det var på grund av tidsbrist, men då undrar jag ju liksom, vad är det som i så fall ska ersätta en så viktig del som antiken? För att så vitt jag kan minnas, så jag har läst om antikens historia både på grundskolenivå, jag har läst det på gymnasienivå och just i detta nu läser jag det dessutom på högskolenivå kopplat då till politik. Och att man ska lära sig då om liksom tyranni och demokrati och allting som någonstans kommer därifrån. Mm. Det är svårt att veta vem boven i dramat är, så att säga, om man inte har märkt varför, men det låter ju orimligt så att vi ska lära oss mindre i skolan. Det borde vara tvärtom, tänker jag. Men alltså, jag är mest nyfiken på vad är det som kommer ersätta det i så fall. Det får ni ta med till nästa avsnitt kanske, som är en uppföljare där. Precis, vi får försöka reda ut det där. Och så, som du kanske har sett nu på det senaste på nyheterna, så har det ju då skett en misshandel i Skövde där en ung pojke har blivit misshandlad av ett gäng ungdomar. Tankarna och som gick när man såg videon var ju, alltså det är oroväckande att se att sånt här händer. Alltså det var det kanske ett halvår sedan det var ett liknande fall med han i Skara, tror jag det var. Jag har ingen jättebra koll på alla fall som det var hänt. Det i Kil, va? I Kil, exakt. Det var ju han killen som hade en EPA-traktor. Just det. Han skulle ju sätta sig i bilen. Jag vet inte vad de skulle göra, om de skulle försöka ta hans EPA eller vad det var. Men de sparkade ju liksom med sina fötter in i EPA-n när de satt sig där. Jag tror att det var, jag tror de gick i samma skola och hade något. Liksom något bråk redan då. Ja, det var väl någonting sånt. Och sen så hade det väl tagit sig vidare till att själva händelsen skedde. Och det var ju en sak som jag tycker att ungsvenskarna uppmärksammade väldigt fint, då vi hade några ungsvenskar som åkte dit och liksom visade upp sig och pratade med många ungdomar på skolan. Och det tyckte jag var väldigt fint. Men sen så för några veckor sedan tror jag det slog fast att killen eller killarna skulle få samhällstjänst bara. Och ingenting mer än så. Och jag tror inte ens det var många timmar. Men jag kommer inte ihåg exakt hur många, men inte mycket. Nej, men jag tänker att vi går tillbaka till det som hände nyligen. Och kommer in på
hur tankarna går kring det, i och med att du ändå är rättspolitisk talesperson. Mm. Nej, men det är klart man blir ju berörd såklart när man ser de här sakerna. Man ser ett ganska allvarligt våld utspela sig och sen så fortsätter det. Och det fortsätter och fortsätter. Mm. Det är upprepade sparkar och slag mot huvudet. Liksom. Det är, och dessutom när de är flera stycken runt omkring, det är fullkomligt vidrigt såklart. Men, och det sätter fingret någonstans också på vilket samhällsklimat vi har idag. Att det har blivit ganska grova motsättningar och att våldet är hänsynslöst och att tyvärr så finns det alldeles för få liksom tidiga och tydliga konsekvenser gentemot unga individer som är på väg att halka snett och kanske begår vissa övertramp eller övergrepp och får fortsätta göra det och bygger liksom en identitet kring sitt våldsamma beteende som sen kanske då eskalerar i sådana här händelser där man helt har tappat greppet. Och det tycker jag på något sätt också kanske är bra i samtiden, att den politiska utvecklingen någonstans utvecklar sig på Sverigedemokraternas planhalva. När vi länge har efterlyst tidigare och tydligare konsekvenser så är det allt fler partier som också pratar om det idag. Men sen är det svårt att komma åt de här personerna som är under 18 och speciellt de som är under 15. Där är det ju helt kört som det ser ut rent politiskt, men tidigare och tydligare konsekvenser mellan de mellan 15 och 18 finns det möjligheter att göra vissa saker, tydligare markeringar så att säga. Det måste ju bli det helt enkelt. Så stärka straffar är någonting som jag i alla fall tycker är någonting positivt, och till och med möjligtvis sänka åldern till 13. Ja, alltså vi driver ju den linjen i riksdagen om att sänka straffmyndighetsåldern till 13, just för att man ska ha helt andra åtgärder gentemot unga individer som involverar sig själva i kriminalitet på olika sätt. För det är ju på tok för sent att börja reagera när man har fyllt 18 med ungdomar som hållit på kanske 5-6 år. Så det är en linje som vi driver. Men sen är det ju den här frågan, straff, hjälper det eller inte? Och jag tror att det absolut hjälper straff. Och framförallt så hjälper det ju brottsoffren som får en upprättelse. När man vänder sig till polisen när man är 14 och kanske har en jämnårig som har misshandlat den. Och det blir liksom ingen konsekvens för att man har blivit utsatt för ett allvarligt brott, utan den personen i fråga får prata med socialtjänsten då. Ja. Så att för brottsoffret måste det ju definitivt finnas tydligare konsekvenser. Men sen tror jag också att det är moraliskt bildande i de här kretsarna. Va? Man märker att en person får en tydlig konsekvens av ett handlande, så är det avskräckande för andra individer givetvis. Precis. Verkligen. Nej, men alltså jag såg ju också den videon och alltså det gjorde ont i stjärnen liksom och se, för att det var ju en ensam pojke mot flera styckna som stod och sparkade på honom, eller det var två killar tror jag. Och just det där liksom att de sparkade mot huvudet och sådana saker som man vet kan ha liksom typ i princip livshotande konsekvenser för en person om man sparkar på rätt ställe inom citationstecken så att säga. Och sen känner jag lite så här, alltså tar man valet att använda sånt så stort våld så har man nog kapaciteten att tänka lite längre att men det här är inte okej, det här är liksom det här är någonting man inte ska göra. Ja, man kan ju omöjligt skylla på ungdomligt oförstånd att man utövar så pass mycket slag och sparkar mot en person. Det förstår ju vem som helst, till och med sexåringar, att det är inte okej. Så att i den meningen när man säger att man inte ska straffa barn för att de inte vet vad de gör, eller personer under 18 år, så är ju det skitsnack. De här personerna ska ju sättas dit för de här handlingarna. Det ska vara ett tydligt straff helt enkelt. Vi har ju föreslagit också att man ska oftare kunna döma unga individer under 18 som om de vore vuxna, alltså enligt den straffskalan som gäller för vuxna individer. Och då blir det ju då sluten ungdomsvård som vi menar då ska kunna övergå då till vanlig anstalt om man fyller 18 under den tiden som man avtjänar den här typen av påföljd för sitt beteende. Det kan ju vara så allvarliga saker som att 16-17-åringar begår mord och sånt. Och kanske då har en tidigare brottshistorik som tyder på att man har en väletablerad kriminell identitet. Så där måste vi givetvis markera stenhårt från samhällets sida. Det ska inte finnas någon acceptans överhuvudtaget för det. Verkligen. Och så jag tänkte lite på det här med, jag fick det lite från ingenstans, men själva ungdomsrabatter och hur det liksom bara visar på att, eller ja, visar och visar, men det blir liksom mer
acceptans känns det. Att du, okay, men jag får en, alltså, jag får, hur många procent är det? Nej, men alltså för det som... straffet som ja, det är, idag är ju straffrabatten för vuxna individer då, från 50% när du är 18 år. Så att, och livstidsstraff får du ju inte heller om du är 18-21 idag exempelvis. Mm. Så att du kan ju begå väldigt allvarliga brott som mord exempelvis och få då i praktiken ja, sex års fängelse ungefär. Så att, och det är en fråga som är uppe just nu, väldigt debatterad. Regeringen har ju, vi har ju tvingat dels oppositionen till att börja med, alltså de borgerliga partierna i någon mening, de liberala får ju räknas in där, gamla alliansen, till att då göra någonting åt den här straffrabatten. Och nu har ju regeringen tagit upp det i de här gängsamtalen som har varit som en del som de kommer att acceptera att göra någonting åt. Men då väljer man att ta bort den för 18-21-åringar som återfaller i brott. Och vi menar ju att det måste ju vara från början. Ja. Alltså det ska inte vara så här som en prova-på-grej. Så här. Du kan prova att mörda någon första gången så får du ha någonting för dig. Och kan, om det kommer undan så kan du ju fortsätta. Ja. På nej, det. Det... Och sen andra gången, och då vet du, då smäller det på riktigt, så då kan du ju lägga av. Det ska ju givetvis vara från första brottet som man ska veta att det kommer en omedelbar och tydlig konsekvens. Jo, men verkligen. Alltså, det är ju nästan liksom komiskt att det man ska få någon slags rabatt. Det är liksom som ett rabatt på ett köp om du ska köpa ett par skor till exempel. Bara, nej, men du får 50% rabatt bara för att du är ny kund. Mm. Det är ju liksom i princip samma sak. Bara för att du är ny brottsling ska du få brottsrabatt. Ja, men det är ju samma sak. Det finns ju en mängdrabatt också. Det finns inte bara en åldersrabatt, utan mängdrabatten finns ju idag också. Som innebär att du, om du begår 30 brott inom loppet av ett halvår och sen så blir du växt åtal mot de här brotten, så åtalas ju bara för det värsta brottet som du har begått. Resten så att säga stryks. Då blir det ju nästan som en sån där typ köp 3, betala för 2. Ja, och då är vissa brott utreder man inte ju i sådana situationer. Då kan det finnas då verkliga brottsoffer som inte får sin kränkning mätt i straffvärdet hos den gärningsmannen. Så att det finns ju mycket att göra i riksdagen, men vi har ju kommit en ganska bra bit på vägen. Verkligen. Får man väl säga ändå. Vi har ju ändå en socialistisk regering så att säga, och som pratar om straffskärpningar ungefär som de aldrig gjort förut. Så någonting rätt måste vi ändå ha gjort liksom. Ja, absolut. I utskottet har vi ju 160 upp mot 200 tillkännagivande till regeringen där vi har satt ner foten och sagt att det här måste ni göra någonting åt. Det här måste ni göra någonting åt. Och i många av de fallen så har ju regeringen kommit med svar på vad de tänker göra för att motsvara riksdagens vilja. De är inte tvungna att göra som riksdagen säger, men det kan också föranleda att man väcker misstroende mot ministrar eller regeringen om de inte motsvarar riksdagens vilja tillräckligt stor utsträckning. Så att de har ju motsvarat väldigt mycket av det vi har satt ner foten i riksdagen. Mm. Finns det några förslag som vi har haft som har blivit nedröstade som du anser borde ha blivit framröstade liksom? Ja, alltså det är ju fortfarande den här, det ska väl sägas i sammanhanget, vi har ganska svaga tillkännagivande till regeringen eftersom de har varit beroende av Centerpartiet och Liberalerna, men det är framförallt Centerpartiet som har varit den svaga länken i den opposition som har varit större än regeringen. Så när vi har fattat gemensamma förslag i opposition, alltså SD plus alliansen på den tiden, så var det liksom på Centerpartiets premisser, och då var det väldigt svaga tillkännagivanden som ger regeringen väldigt stort handlingsutrymme. Och det har ju varit ett problem, för då ser vi att då kan de ju liksom motsvara riksdagens vilja men ändå komma med väldigt klen lagstiftning, väldigt ihålig lagstiftning som visserligen går i rätt riktning men som ändå inte motsvarar exakt det Sverigedemokraterna eftersöker. Mm. Och det är ungefär då som jag tog upp exemplet med straffrabatterna mellan 18 och 21 år. Ja, då väljer man att göra det gentemot de som begår upprepad brottslighet. Alltså första gången får du rabatt, andra gången så ska man så sänka rabatten. Och vi vill ju slopa rabatten helt, så att vi har lite kvar att göra i den meningen. Där till exempel i USA så är de ju kanske väldigt extrema mot det andra hållet, att brottslingar som har begått flera brott, det kan nog röra sig om ett brott också, kan ju få alltså flera hundra års fängelse. Och det blir ju livstid. Men om man jämför då typ 300 års fängelse jämfört med livstid i Sverige är väl 23? 25 tror jag. 25. Ja, alltså vi har ju det längsta tidsbestämda straffet är ju 18 år i Sverige. Ja, okay. Och sen så har vi ju livstidsstraffet som
som man efter 10 år i fängelse har rätt att få omprövat till ett tidsbestämt straff. Och som det ser ut nu så har väl en majoritet i alla fall fått sina, en klar majoritet, fått sina livstidsstraff omvandlade till tidsbestämda straff. Och då tror jag man snittar någonstans mellan 21 och 25 kanske, som du sa där. Det är ganska stor skillnad. Ja. Faktiskt. Jo, men det är ganska... Alltså, har man gjort ett straff eller gjort ett brott som till exempel mord, så tror, alltså, då har man ändå... Ja, alltså liksom, jag tycker ju någonstans att har man tagit ett annans liv, varför ska man då efter 25 år ha rätt att röra sig på svenska gator igen? Jag tycker nästan att ett alltså man bör få sitta inne på livstid eller åtminstone liksom väldigt, väldigt, väldigt länge om han har tagit en annans liv. För att det är liksom som att, nej men det är liksom, jag tycker bara det är ett provocerande på något sätt att en person ska sitta liksom typ max 25 år för att ha mördat någon och tagit någons liv, ett liv som aldrig kommer komma tillbaka. Ja, och lägg där till då den här ungdomsrabatten som finns som regeringen vill behålla, och speciellt behålla då för 18-21-åringar. Alltså 20-åringar kan begå mord och komma ut efter bara 6-7 år i fängelse. Så det är ju horribelt som det är idag. Det är en oerhörd kränkning gentemot de som är drabbade, och en kränkning också mot allmänna rättsmedvetandet, vill jag påstå. För jag tror att de flesta delar vår uppfattning i den här frågan. Verkligen. Nej, men jag håller med helt. Ja, jag tänkte lite på, jag lyssnade på Rättegångspodden idag gällande då en 16-åring som hade blivit mördad av sin, jag tror att det var inte bästa kompis men en närmare kompis då. Och det var ju då på grund av att han hade våldtagit hans flickvän då. Jag tror inte han fick så stort straff för det alls. Nej. Och det är ju ett väldigt, alltså en väldigt komplex situation också. Men alltså själva att han tog ändå någon annans liv. Sen att det finns underliggande alltså anledningar till det spelar inte någon större roll i det, tycker jag, jämfört med att han ändå har tagit en annans liv och ärrat någons familj. Det blir ju komplicerat om man i vissa fall av ömmande skäl tycker att brottsliga handlingar är okej, för att det blir ju en väldigt svår gränsdragning så att säga. Så ett mord är ju alltid ett mord och ska ju i rättslig mening alltid vara ett mord, alldeles oavsett vilken känslostämning du har varit i när du har begått mordet. Det finns ju de som kan tycka att en skuld på 10 000 är en väldigt hård kränkning som föranleder att man måste mörda och så vidare. Så att, men man kan ju ha mer eller mindre sympati, men man måste ändå ha respekt för att lagen måste vara ganska kallsinnig mot sådana här handlingar. Exakt. Så är det. Men det kändes nästan som i det fallet, för att jag kommer ihåg, Leo, du pratade om det här nu när vi gick till poddstudion, att det fallet, du tyckte det var väldigt speciellt och att det berörde dig väldigt mycket. Och det är ju på någonstans känns det ju som att den här killen då tog lagen i egna händer, för att nu har inte jag lyssnat på den, men han kanske tyckte liksom att vad ska samhället göra åt det här? Liksom, han kanske kommer smita undan för att han har våldtagit henne, eller tänk om det inte finns tillräckligt med mycket bevis för att liksom fälla honom. Ja, tyvärr så tror jag att det är en ganska vanlig tanke också bland de som blir utsatta för allvarliga eller väldigt kränkande brott. Alltså det är så här, okej, ska jag anmäla den här personen, processa en anmälan med förhör, rättegång på kanske 1,5-2 år och sen blir konsekvensen att han får sitta i fängelse i 2 månader eller så, och sen komma ut och vara en helt fri medborgare eller samhällstjänst eller vad det nu må vara. Det är klart att då går man väl säkert i de där tankarna att är det värt det? Och det är ju där, och för alla de som har sådana tankar så blir ju politiken oerhört viktig. Alltså vi måste ju motsvara människors förväntningar på att straffen ska motsvara brottens allvar. Och då måste man ju vara väldigt försiktig när man utformar lagstiftning. Alltså man får inte halka in på sådana här teoretiska juristspråk och säga så här, nej men straff hjälper inte, får man ofta höra från väldigt många på vänsterkanten och jurister som är lite för bokstavstrogna i sin lagbok. För det hjälper för brottsoffren, och det tänker man sällan på från vänsterkanten.
Så straff hjälper absolut och definitivt, det vill jag påstå. Ja, och tänk vad hemskt att blivit utsatt till exempel för en våldtäkt och liksom anmält det, och att förövaren då får ett väldigt litet straff eller liksom går fri. Det känns ju, det är ju liksom, det skulle jag kunna tänka mig känns som ett direkt hån mot den som blivit utsatt för den här äckliga och hemska handlingen. Ja, alltså det finns ju de som har varit så förstörda av sådana traumatiska händelser som har tagit sina egna liv efteråt för att de känner att samhället inte har hjälpt till. Precis. Och det är fullkomligt vidrigt att det är så. Men vi har länge levt i ett socialistiskt land där man har haft ett annat svar på varför människor begår brott än att de faktiskt är onda människor i väldigt många fall. Mm. Och de vill ju alltid få det till att samhället har ett ansvar för det. Alltså det onda klassamhället har skapat kriminalitet, och att den enda åtgärden som hjälper det är långsiktiga åtgärder gentemot utanförskap och arbetslöshet, och då kommer ingen begå brott helt plötsligt. Men det är liksom en ideologisk utopi som aldrig har inträffat någonstans, utan precis. Människor kan vara väldigt elaka mot andra människor av väldigt många skäl. Det är inte bara att man kanske är fattig, speciellt inte om man begår ett brott som våldtäkt när man inte har någon ekonomisk vinning. Det har ingen social eller ekonomisk påverkan alls, utan det beror på att människan har dåliga värderingar och saknar sympati för andra människor, och då måste det få samhälleliga konsekvenser. Men nu när vi ändå pratar lite om brott så tänkte jag att vi hoppar in till ämnet för avsnittet. Mm. Och det är ju faktiskt utifall att du har något, alltså speciellt fall i svensk historia som intresserar dig extra mycket gentemot andra fall. Mm. Ja, nej, alltså det är ju, jag skulle ljuga om jag inte sa Palmemordet. Mm. Jag konsumerar väldigt mycket litteratur om Palmemordet och poddar och så. Och det kanske också är för att man är inne i en politisk värld också. Det finns ju en politisk dimension som kretsar kring mordet, så att säga. Så att, och sen är det ju olöst dessutom. Och en statsminister som har bragts om livet. Så att det är ju, det finns väldigt många trådar att dra i det. Ja, jag håller med dig om att det är ett väldigt intressant mord och någonting som verkligen skakade om Sverige när det väl hände också. Mm, för verkligen. Att det var verkligen någonting som att, nej men det fick inte hända, men det hände. Mm. Det som inte fick hända. Och det är ju ändå sorgligt någonstans att Palman skulle gå med sin fru och kolla bio och för en gång skulle liksom vara utan Säpo-vakter. Och just då så skulle han bli mördad liksom bara för att han tyckte väl någonstans att det var jobbigt att hela tiden ha människor runt sig och aldrig kunna vara ensam. Mm. Ja, nej, men det är en oerhört tragisk händelse i Sveriges historia, och det mest tragiska är väl såklart att utöver att han har blivit mördad är ju att det inte har blivit uppklarat, så att man aldrig får något svar. Alltså, vårt land har inte fått läka den sorgen som man har gått igenom i det här läget, och givetvis för familjen och så. Mm. Så att men det är ju en mordrättegång som fortfarande pågår. Och den nya utredaren har ju varit lite optimistisk om att det fortfarande kommer in tips som är intressanta. Och jag tror ju och hoppas ju att vi kommer få ett svar på den frågan under vår livstid åtminstone. Men ljusningen för att få en person fälld, den ser ju allt mörkare ut ju längre tiden går. Men givetvis, det är ett jätteintressant mord. Det finns oerhört mycket litteratur att konsumera kring det. Verkligen. Gunnar Wall har skrivit många bra böcker kring det som man kan tipsa lyssnarna om. Mm. Och givetvis de poddar som finns utöver den här fantastiska podden, så finns det ju Palmepodden och allt vad de nu heter för någonting. Ja. Som är väldigt detaljrika kring olika utredningsspår. Så är man intresserad av polisutredningar och sånt, och ja, givetvis politisk svensk historia, så är ju Palmemordet, det tar ju aldrig slut. Och när du pratar om tips och så vidare, så är det ju av 100 personer som har erkänt mordet, och det är ganska sjukt att folk liksom kan erkänna. Jag siffrar som inte jag har hört förut, så det var ju. Ja. Men det är ändå sjukt att över 100 personer kan tänka sig liksom erkänna ett sådant. Nej, men den är ju lite galen. Alltså då borde man ju vara väldigt uttråkad om man liksom helt plötsligt bara, nej men fan, ska inte jag. Mm. Men jag erkänner, jag har gjort mordet liksom, och så är det inte alls det, någon annan person som kommer. Lyckligtvis så tror jag polisen är ganska snabba med att avgöra vilka av de här erkännandena som är intressant och inte. Precis. Men ja, det finns ju x antal personer som har funnits vid platsen och så som är väl dokumenterat, så att
spåren lever ju fortfarande även om vi inte vet vem det är. Ja, så är det verkligen. Sen fanns det ju Christer Pettersson som länge var en av de huvudmisstänkta. Också dömd och friad. Så att han är oskyldig i lagens mening och jag tror ju inte heller att det var han som gjorde det. Så. Nej, men om inte jag minns det fel så var det väl Palmes fru vittnade väl om att det skulle varit någon person hon såg på platsen som skulle gjort det. Fast man vet inte säkert. Hon pekar ju ut Christer Pettersson. Det finns ju väldigt mycket som... i de här utpekningarna där, där hon fick peka ut så var det ledande frågor från polisen. Han var den enda som var en alkoholiserad person exempelvis bland i övrigt 4-5 städade poliser. Och jag tror att det var så att polisen sa du ser väl vem som är missbrukaren här på frågan när hon skulle göra den här konfrontationen. Och då pekade hon ut Christer Pettersson. Och då, det är så tråkigt att det fanns så många fel och konstigheter i den här utredningen som gör att vi lever med så många frågetecken fortfarande. Och han har väl även erkänt att han har gjort det, om inte jag minns helt fel. Han gick ju ur livet och hävdade att han var oskyldig. Och det hävdade han ju bestämt. Men sen har han väl i vissa situationer, och det vet man inte heller vad det kan ha berott på. Det är ju Robert Aschberg som intervjuade honom där en hel del under senare delen av 90-talet. Och han fick väl huvudsakligen sin inkomst säkert från Robert Aschberg. Just för att hålla igång den här showen då, om det var han eller inte. Och i den vevan så sa han ju, jag kan inte veta ifall det var jag som sköt eller inte. Eller jag är osäker och sådär. Men det spekulerades ju om det kanske var för att han blev provocerad fram till det för att just hålla liksom publiken framför tv-rutan när Aschberg sände sitt program. Så det är givetvis, så länge man får pengar för att vara intressant så vill man ju vara intressant. Ja, det är ju väldigt många som gör väldigt mycket för pengar. Det har ju framkommit i flera olika program att folk går med på att göra vissa saker för pengar eller för att de ska fortsätta vara relevanta eller så. Så fanns ju aldrig någon teknisk bevisning mot Pettersson heller. Nej, som sagt, det finns ju fler frågetecken än utropstecken när det gäller han som huvudmisstänkt. Och det är väl det som friade honom också såklart, att det fanns väldigt få saker som verkligen band honom till mordplatsen utöver då själva vittnesuppgiften från Lisbeth Palme där. Och sen... så tror jag att jag kan hålla med dig lite om att han gjorde nog ganska mycket för pengarna till slut. Och att fortfarande göra det liksom livligt, själva brottet. Och han fick ju säkert en stor summa skadestånd efter att han frisläpptes från domen. Ja, definitivt felt utpekad. Men de pengarna brann väl upp ganska snabbt. Men sen var ju med, det finns ju att kolla på YouTube om man är intresserad av alla de här debattprogrammen som Aschberg anordnade på 90-talet där han var väldigt yvig och lite aggressiv och sådär. Han är ju intressant också att studera i sig utöver själva Palmemordets historien så är ju Christer Pettersson en intressant figur att se i mediala sammanhang. Verkligen. Och så är straffet eller har brottet aldrig preskriberat. Det är som sån där sex laxar i en laxask. Nu vet inte om det var huvudorsaken, men det var ju där kring när fallet var på väg att preskribera som man också ändrade lagen när man tog bort preskriptionstiden. Och det diskuterar vi faktiskt just nu i justitieutskottet där vi i oppositionen föreslår att personer mellan 18 och 21 år, om de begår ett mord idag så preskriberas faktiskt brottet efter 10 år. Tror jag det är 10 eller 15. Men vi föreslår ju nu då i justitieutskottet att vi ska ta bort preskriptionstiden även för de mord där det visar sig att gärningspersonen var mellan 18 och 21 år. Så att alla mord som sker i Sverige någon gång ska ha en möjlighet att kunna bli uppklarade. Mm. Finns det någon anledning till varför de vill att det ska preskriberas? Men det är väl bara för att fallet läggs väl liksom... Nej, alltså anledningen att de säger det är att det liksom blir en hyllvärmare som tar polisiära resurser. Och då tycker man att det är onödigt att det ska ligga där om det inte finns något vidare uppslag. Men vi har ju sett att liksom tekniken utvecklas ju och
mord som har skett för 25 år sedan kan idag klaras upp genom att man har lättat upp reglerna för hur man får använda DNA-matchningar med släktingar och sånt. Så att tekniken utvecklas ju, men jag tycker inte man ska ha den inställningen till ett brott som mord, att någonsin blir ointressant för samhället att reda upp vem det är som har begått brottet. Skulle det visa sig att man kommer på det efter 15-10 år, så är det ju horribelt om den människan får gå fri för det, exempelvis. Va? Mm. Så att, ja, vi får se. Jag vet faktiskt inte än idag vart det landar, men vi har från Sverigedemokraterna, Kristdemokraterna och Moderaterna och Liberalerna lyft den frågan. Och det finns eventuellt en möjlighet att vi inte behöver passera riksdagen med det här förslaget, och då har vi majoritet i justitieutskottet mellan oss partier. Så att det ser ut som att vi ska kunna liksom skicka det här förslaget till lagrådet från utskottet direkt. Så att vi, det står lite 50-50 vart det här landar någonstans. Det ska bli väldigt spännande att se vart det landar. Ja, vi är med och påverkar överallt så att säga, hela tiden. Verkligen. Sen, Rebecka, vet jag att du är väldigt intresserad av helikopterrånet. Ja, det är ju lite spännande. Jag vet inte om vi kanske ska gå in på det idag, men det tycker jag är väldigt så här... Alltså, man skulle ju nästan kunna göra en film av helikopterrånet. För att man... Rättigheterna är uppköpta i Hollywood, har jag hört. Ja, de är det? Ja. Men det är oklart när. Mm. Nej, men alltså, jag förstår faktiskt inte hur man lyckas. Och man planerade ju det under en väldigt lång tid och sen kom undan med det med hur mycket pengar som helst. Mm. Och ingen vet var de försvann. Nej, det är ett briljant sätt att komma undan på. Det är liksom att ta en helikopter och flyga iväg. Ja, det är väldigt mycket show-off också. Precis. Man kan ju tänka sig att det ligger en hel del kostnader i upplägget också. Så att, oavsett om det är mycket pengar, så måste det säkert vara upp mot 50 inblandade någonstans. Och, det är det och så. Men det var väl... Det blev preskriberat för inte alls längre sen, va? Jag har faktiskt ingen koll på det. Jag har ingen aning. Jag kommer att de som... tror att det var någon som kom fram med men det. Men helikopterpiloten? Ja, han SVT. Nej, TV4. Fälldes inte han? Jo, han fälldes, tror jag det var. Ja. Ja. Och han blev inte friad sen, eller? Nej. Ja. Någon har ju fått åka dit i alla fall. Jag lyssnar faktiskt på P3-dokumentärer om helikopter. Ja, det har jag också gjort. Men minne är ju som mitt minne är som en guldfisk. Jag måste hela tiden förfriska. Ja, men det finns så många spännande brott, så man glömmer ju de här små detaljerna. Men det var ju en, kom inte ihåg vad han hette, som efter det preskriberat så erkände han det. Är det sant? Ja. Ja, det ska jag kolla upp direkt. Det måste man nästan kolla upp faktiskt. Ja. Det var han i den där rapgruppen Kartellen. Jaha. Han som erkände dagen. Leo, eller? Ja, exakt, Leo. Ja. Han erkände så ju... Så lite koll har jag på allt möjligt. Ja, faktiskt. Men han erkände ju det, kan vara i princip dagen efter. Ja, och kanske en sån här Christer Pettersson-grej liksom. Så här. Ja. När de har vetat att man kommer undan så kan man vara lite... Sticker ut hakan och blir uppmärksammad. Han får säkert massa reklampengar och sånt. Fler Instagram-följare och sånt, om man erkänner det. Ja, men det är ju mediepublicitet. Ja, negativt tycker vi. Ja. Och nu, lyssna frågor till gästen. Men jag tänker att vi går vidare. Det var nämligen så att jag gick ut för några dagar sedan på Instagram och frågade helt enkelt vad folk var intresserade av att veta mer av när det gällde brottslighet och vad vi skulle ta upp för ämnen i podden och fråga våran gäst som när avsnittet släpps inte är hemlig, men då var hemlig när jag frågade. Och vi kan ju helt enkelt ta den första. Det var 5 frågor som jag tog ut som jag tyckte ändå kan vara så här lite kul och relevanta att ta upp och väcker en bra diskussion. Och den första frågan var då, tror du att det går att rehabiliteras för alla brott? Inte på individnivå, men absolut så, alldeles oavsett vad man har begått för brott, så finns det möjlighet att rehabiliteras. Tror du till exempel om man skulle begå en våldtäkt att det går att rehabiliteras, eller ett mord?
Ja, det tror jag. Nu visar ju statistiken på att återfall i våldtäkt är ganska låg jämförelsevis med andra brott. Mm. Så någonting tyder ju på att de här programmen som finns inom kriminalvården för sexualbrottsförbrytare, liksom att det kanske ger någonting, eller det kanske ger sig självt, vad vet jag. Men förhoppningsvis så finns det ju, är det väl spenderade pengar som vi ger kriminalvården för deras arbete med att förhindra återfall i brott. Så jag hoppas och tror där att det finns en sån kompetens och att det finns en sån påverkansmöjlighet. Särskilt när det gäller då sexualbrott såklart. Mm. Och en annan fråga var ju att hur ska vi på bästa sätt handskas med brottslighet på vägarna, såsom olagliga vägtransporter? Ja, alltså det som är det stora problemet egentligen med all typ av kriminalitet där man upplever en tafatthet från samhällets sida, det är ju den totala kapaciteten för polismyndigheten. Alltså våra trafikpoliser idag är ju inte vad den var för 10 år sedan. Jag tror vi har ungefär en tiondel av styrkan vi hade för 10 år sedan som vi har idag. Mm. Kan säkert bli korrigerad på den siffran, men det är där i kring. Och har vi ingen närvaro på vägarna så givetvis så blir det enklare för olagligheter generellt att ske såklart. Men sen har vi också öppna gränser. Vi har ett öppet Europa där utländsk trafik kan komma till Sverige och där vi har väldigt dåliga möjligheter att följa upp fall där utländska förare på våra vägar begår brott och sen åker tillbaka till sitt hemland. Så att där måste vi också givetvis sätta hårdare press på de länder vars förare kommer hit och begår brott. Det handlar ju ofta om väldigt farliga situationer som kan uppstå om man fuskar med kör- och viltider exempelvis i yrkestrafiken. Det är inte så kul att möta en lastbil på en 90-väg liksom, som kanske inte har sovit ordentligt på flera dagar. Så att det är allvarlig brottslighet såklart. Och det är ju den totala kapaciteten för polismyndigheten som är svaret på frågan. Hur ska vi komma åt det här? Ja, vi måste ha fler utbildade poliser. Och vi måste också ha större befogenheter och vara mer offensiva gentemot det öppna Europa. Mm. Och den tredje frågan var då, invandring kopplat till brottslighet, ökar invandringen brottsligheten? I fallet Sverige så är svaret på frågan solklart ja. Mm. Eftersom man kan väl säga så här att utanförskap i sig är ju en grogrund för någon form av kriminalitet eller kriminellt identitet. Och vi har ju haft ganska kraftig invandring till Sverige som har lett till inte bara ekonomiska utanförskap eftersom de som kommer hit har svårt att etablera sig på arbetsmarknaden. Men vi har också medvetet, alltså politiskt, etablerat ett kulturellt utanförskap i de här områden som också är då ekonomiskt utanförskap. Så vi har ju ett dubbelt utanförskap i den bemärkelsen i de här utsatta områdena. Och det är klart att om man har en väldigt dålig koppling till det svenska samhället så har man ju mindre tillit till offentliga institutioner och så vidare. Så, och där i någonstans så utvecklas det ju någon form av missnöje, motsättningar och det kan börja med vanlig enkel kriminalitet till att övergå då till att bli mer organiserat. Och det är den utvecklingen vi har sett. Det är den utvecklingen som Sverigedemokraterna har varnat för också. Det är ingen bra kombination har vi sagt. Jo då, mångkultur berikar. Vänta och se bara, sa de andra. Och nu befinner vi oss här. Vi har 60 utanförskapsområden i Sverige där polisen upplever väldigt stora problem att hantera vanliga brott. Där de kriminella styr dagordningen. Mm. Ja, en sak som jag fått höra till exempel är att om man ska åka in i ett sånt här utanförskapsområde så måste det vara 2 polisbilar som åker in för att en polisbil ska kunna vaka över den andra polisbilen så att den inte blir sönderslagen. Mm. Alltså bara det är ju så sjukt. Och jag tror att väldigt många som kommer hit, för det första så känner de väl ingen riktig anknytning till vårat land eller det landet som de kommer till. Och de inte heller vill att integrera sig, och då blir det ju väldigt lätt att det blir det här utanförskapsområdet och man blir väldigt segregerad, och att någonstans tror jag att poliser i deras hemländer kanske inte är som poliser i Sverige, och att man ser en polis som någonting väldigt negativt. För att någonting som jag
som har varit på tapeten för någon månad sedan eller så, tror jag det var, var att man skulle ta bort allt makadam, alltså de här stora stenarna på spårvagnsrälsen och ersätta det med jord i utanskapsområdena för att personer inte ska kunna kasta stenar på polisbilarna. Bara det är ju sjukt, för att jag känner så här att det är ju inte vi som ska anpassa oss som redan bor i Sverige, det är de som kommer hit som ska anpassa sig. Man ska ta seden dit man kommer. Jag tycker egentligen inte vi ska behöva göra någonting, utan det är de som ska rätta sig efter oss eftersom att de kommer hit. Ja, men där har ju Sverigedemokraterna varit det enda partiet historiskt som har uttryckt en viljeriktning åt det här hållet, medan andra partier har aktivt sponsrat segregeringen och sagt att mångkultur berikar och varit väldigt frikostiga med egentligen föreningsbidrag och allt möjligt vad det är, vad som ska stärka utanförskapet. Och de här bidragen har ju också inte sällan då gått till islamistisk extremism och så vidare. Så att det finns väldigt mycket kritik att rikta mot de partier som har styrt vårt land genom åren. Det är inte bara Socialdemokraterna, alliansregeringen inte minst var ju precis likriktad i den meningen. Och så kommer vi till den näst sista frågan. Hur ska vi göra för att motarbeta brottsligheten på bästa sätt? Till att börja med så kommer vi tillbaka till kapaciteten för polismyndigheten. Vi måste få fler poliser. För att koppla tillbaka lite grann på det du sa tidigare, så när man åker in i de här områdena så krävs det dubbelbemanning för att hantera ett vanligt ingripande. För att hålla koll då på vad som händer runt omkring de poliser som sköter ingripandet. Och det har ju visat sig att det bara det är svårt. Så att vi har ju fått en mer komplicerad... Alltså polisen har fått mer komplicerade fall att lösa, mer komplicerad vardag att utföra sitt jobb i. Det i sig kräver väldigt mycket fler poliser. Sen har vi väldigt många allvarliga brott som utspelar sig just nu som kräver då väldigt mycket utredningsresurser hos polisens sida. Så allting, hela samhällsutvecklingen i sig kräver ju fler poliser. Och visst, det kommer ta jättemånga år innan vi har fått så många poliser som vi behöver. Och vi jagar på regeringen så gott vi kan med utbildningstakten och vad som krävs för att komma dit. Bättre polislöner och sånt som vi har tjatat om. Men det krävs ju också givetvis att vi i rättslig mening kan ingripa. Ge polisen bättre verktyg, polis och åklagare bättre verktyg att få fram bevisning gentemot allvarlig brottslighet. Det är ju det som är den stora svårigheten egentligen, om man bortser från poliskapaciteten. Det är ju att det är väldigt få personer som pratar med polisen. När det inte kommer in vittnesuppgifter, alltså när man kommer till mordplatsen, då finns det bara teknisk bevisning. Finns det ingen DNA, finns det inga vittnen, finns det inget annat att gå på, då är det helt omöjligt att hitta en förövare eller binda den här en person till brottsplatsen. Apropå vittnen där, en sak som var väldigt bra, det röstades väl igenom i riksdagen för inte så länge sedan, det här med kronvittnen. Mm. Ja, Sverigedemokraterna har ju varit det parti som har drivit på för kronvittnen. Samtliga allianspartier röstade emot 2017-18, blev för det i valrörelsen. Socialdemokraterna tog upp det här med kronvittnessystem 2013 redan, men det har tagit ända tills regeringsförklaringen 2018 innan man är beredd att gå vidare med det. Mm. Och det innebär ju att kriminella som vittnar mot sina medkriminella ska kunna erbjudas en straffreduktion för det brott som de står åtalade för. Och då motiverar det brottslingar att börja tjalla på varandra. Mm. Och att man är anonym också när man vittnar. Mm. Det är en annan del i det hela som också är väldigt bra, som vi tycker är väldigt bra, men som det är komplicerat. Jag tillstår det. Det finns väldigt stark kritik gentemot anonyma vittnen, att den som står åtalad eller dens advokat inte har rätt att kunna kontrollera vem det är som säger, vad den har för uppsåt med det de säger och så vidare. Men idag så är det ju ingen som säger någonting till polisen, och det är det som är det stora problemet. Och ska man använda sig av anonyma vittnesmål i domstol, så får man inte bygga ett åtal och fällande dom på endast ett anonymt vittne. Och det är aldrig någon som har föreslagit det heller. Och det hör man ofta i debatten att då urholkas hela rättssäkerheten i Sverige. Men det får ju vara en del i bevisningen. Och är det så att man vet som medborgare ute i samhället att jag kan få vara anonym ifall jag riskerar mitt eget liv om jag går till polisen, då kanske fler
fler går till polisen, för att man är ju trött på de här skjutningarna som sker runt omkring. Va? Precis. Så att om man börjar få in vittnesuppgifter, då kan ju polisen få andra uppslag att gå på. Ja, då vet vi att det är den här personen som har begått det här brottet, eller som misstänks för det här brottet enligt den här anonyma vittnesuppgiften. Ja, då blir det enklare för polisen att utreda och samla in annan bevisning mot den här personen. Så jag ser bara fördelar utifrån det läge vi har nu. Ja, det är ju ingen önskvärd situation att vi ska diskutera anonyma vittnesmål. Men nu har vi byggt ett samhälle så långt och som har gått så långt i sin utveckling att det krävs, helt enkelt. Mm, verkligen. Jag tycker att det var ett välformulerat svar. Mm, verkligen. Ja, okay. Ja, det finns, jag kan sitta här i 3 veckor och prata om, om alla olika lagförslag vi har. Men just när det gäller vittnesuppgifter så är det är uppe på tapeten just nu. Och Sverigedemokraterna har ju tvingat med alliansen och tvingat regeringen till att utreda det här. Mm. Det var ju liksom, jag hade en debatt med Morgan Johansson för ett par veckor sedan i Lagens namn, ett annat sånt här trevligt poddprogram. Ja. Och där vägrade han ge svar på om man skulle inkludera anonyma vittnen i den utredning som regeringen tillsätter om utökat vittnesstöd. Mm. Och då tänkte jag så här, de kommer inte ta med det. Men vi pressade ju på det och vi ställde frågor i kammaren sen veckan efter och så vidare. Och sen så fick vi reda på att han skulle inkludera det i utredningen. Så det är ett fall framåt, även om det inte är några garantier för sakliga lagförslag. Så. Och sen så den sista frågan som du ändå på sätt och vis redan har besvarat, men det var många som frågade om vi bör ha hårdare straff för brott generellt. Ja, det ett enkelt svar är väl ja. Mm. Det går ju att utveckla såklart, men jag tycker att vi har kretsat ganska mycket kring det. Alltså att, Vi har haft en socialliberal syn på kriminalpolitiken där man ska hitta andra förklaringsmodeller till varför människor begår brott, men det lämnar också brottsofferperspektivet helt utanför. Och det är det som har varit Sverigedemokraternas stora fråga som vi ensamt har slagits väldigt hårt för. Det är att bejaka brottsofferperspektivet. Inget brottsoffer ska gå ur en rättegång och känna att vad fasiken, nu har jag blivit kränkt en gång till av samhället den här gången. Mm. Utan det ska vara en ordentlig upprättelse för de brott som sker. Verkligen. Finns det något brott, något straff som du tycker är alldeles för högt för själva gärningen? Nej, faktiskt inte. Men ibland så tycker jag att i sällsynta fall har regeringen landat i rimliga slutsatser. Vi har exempelvis köp av sexuell handling av barn uppe i justitieutskottet just nu. Där vi har tvingat regeringen att skärpa straffet med minst 6 månader. För det var där vi kunde komma överens om med Centerpartiet förra mandatperioden. Och nu kommer regeringen tillbaka med lagförslaget till utskottet och säger att det ska vara minst fängelse på straffskalan. Det vill säga 2 veckor. Och då blir man så här, men herregud. Alltså, köp av sexuell handling av barn. Det är alltså barn som blir väldigt utsatta. Och sen så har riksdagen sagt till regeringen, en majoritet i riksdagen, att det ska vara minst 6 månader för det här brottet. Och ändå kommer man tillbaka med 2 veckors minimistraff. Så att det här kommer ju bli ett nytt tillkännagivande, hoppas jag, från justitieutskottets sida. Där vi tvingar regeringen att sätta minst 6 månader för det här brottet. Ja, men alltså inte det självklart att man ska göra det, känner jag rent spontant. Ja, alltså, handlar ju om barn. 2 veckor. Ja, och om du är emot det så kan du väl ändå lyssna på riksdagens vilja. Vi är ju en demokrati här någonstans i det här landet. Ja. Så att, för mig så är det helt obegripligt att regeringen kan återkomma med förslaget 2 veckor. För den. De kanske behöver sig en... Jag har hört 2 veckor. Ja, men du kan få höra ännu mer sjuka saker om du vill, om vi ska fortsätta efter podden här. Ja, precis. Men jag tänker som så här, att vi går ifrån lite det här med kriminella handlingar och brott och straff och allt möjligt. Och går till... våran förra gästs fråga. Mm. Det var nämligen som så här att Hanna Nilsson gästade oss förra veckan och hon fick i uppgift att ställa en fråga till dig. Mm. Så vi tänker att vi rullar den här nu. Nej, men alltså min fråga är, vad om man bara får välja det, nu blir det en svår fråga. Om den här personen bara får välja en enda sak som är det viktigaste som vi i SD måste göra för att kunna bli ett riktigt maktbärande parti. Vad är det? Mm, ska jag svara på den nu eller? Ja. Okej.
Nej, men jag tror så här, nu har vi sett några undersökningar som har kommit ganska nyligen som visar på att vi växer i förtroende i massvis med olika sakfrågor. Mm. I mitt område var vi det partiet som var näst bäst hos väljarna, och i många andra frågor har vi ryckt fram som tredje bästa parti i väljarnas ögon. Rent sakpolitiskt så tror jag vi är relativt hemma. Vissa justeringar anser även jag bör göras. Inte minst när det gäller adoptionsfrågan som vi hade upp i valrörelsen, som jag upplevde väldigt få personer som var ute i valstugorna tyckte var roligt att diskutera. Eller som de kände sig bekväma med i ståndpunkten. Det kommer upp på landsdagarna, så att vi får väl se vart det leder någonstans. Men sen tror jag det också handlar om, nu fick jag ju bara välja en sak, nu har jag sagt säkert tre redan. Men jag tror att det handlar om förtroende. För sakpolitiken tycker jag vi har i stort. Så att är det någonting vi måste bli bättre på, så är det att bli trovärdiga för den enskilde väljaren. Alltså att de litar på vad vi säger. För det är väldigt enkelt för de andra partierna att kunna säga, ja men de är rasister. Men det finns liksom inget skriftligt bevis eller tecken någonstans på att vi ska vara rasister. Men det finns en osäkerhet hos väljaren som tänker att de kanske är det. Eller vad det nu må vara för någonting som de pekar på. Så att om vi växer i vår trovärdighet, i vår egen identitet och för vår egen politik, då tror jag vi kommer ha en ganska stor uppsida. Det finns väl till och med på vår hemsida flera olika är ni rasister, och så har vi skrivit ett långt svar på vad... Ja, nej, men det är ingen som läser vad vi, det är väl ingen som har läst någonting vad vi har skrivit på vår hemsida, utan nej. Folk går ju bara på magkänslan. Ja. Och då måste vi bli bättre på att förmedla en bra magkänsla hos människor. Och det gör vi kanske inte genom att skriva 100 gånger att vi inte är det här, eller 1000 gånger att vi inte är det där, utan det måste ske på ett annat sätt, och det tror jag är komplext såklart att uppnå, men det handlar väl om personliga relationer. Folk vet vem Jimmy Åkesson är till exempel, tror jag har varit en stor framgångsfaktor. Man kan identifiera sig och lita på när han säger att det är så här, då litar man på det. Och den känslan måste hela partiet vara bättre på att förmedla till väljarna. Så att trovärdigheten tror jag är vår största minus just nu för att nå ännu högre höjder. Mm. Och hur kan vi göra för att liksom förbättra det på bäst sätt? Nej, men det handlar ju om relationer såklart, och närvaro i politiken. Vi märker ju att i de fullmäktige församlingar där vi har funnits växer vi snabbare än där vi inte har funnits. Just för att man kan se att det finns en människa som man kan lita på, som man kan relatera politiken till. Och givetvis nu när vi har sett att nu när vi styr vissa kommuner, klarar vi av det på ett bra sätt om 4 år och vi kan se goda resultat efter det, ja, då kan man ju lita på oss ännu mer såklart. Det är inte bara ett bra oppositionsparti som väcker lite roliga frågor som kanske har hamnat i skymundan, utan då kan vi verkligen ta ansvar på riktigt. Och då kommer vi också kunna få bra cred för det hos väljarbasen, tror jag. Och såklart så har jag ju inte missat Göteborgsskämtet som jag drar varje gång. Och jag har faktiskt ett som är relaterat till det som vi har pratat om idag. Fast en lite mer oseriös touch på det, skulle man kunna säga. Rebecka, jag börjar bli så trött på de här skämten. Och det är, vad tog grönsakshandlare med sig till tingsrätten? En försvarsavokado. Nej. Det där var ju precis jättedålig. Ja, men advokat, avokado. Ja, men... du måste ju fatta att jag inte tycker såna här skämt är roliga. Ja, nej, nu bryter vi av, va? Eller? Ja. Men det här är ju bra. Bra ju. Adam, har du något Göteborgsskämt eller något sånt skämt? Ja, det enda skämtet jag har att göra med, det är ju regeringen. Okej, det var faktiskt... Jag var snabb. Ja. Men... Jag kunde tyvärr inte hitta skämtet. Ja, nu är det ju som så här att allt det roliga har ju också ett slut ibland. Och jag och Leo får tacka dig så mycket, Adam, för att du kom hit idag. Mm. Ja, men det var ju kul att komma hit faktiskt. Ja, tack så mycket för att du ville gästa. Mm. Och en liten applåd för dig. Ja, en applåd. Absolut. För oss alla. Ja. Och
innan vi stänger av avsnittet för denna gången så vill jag bara påminna att vi finns på sociala medier. Vi finns på Facebook och Instagram. Och på Instagram så heter vi En Sverigevanlig podd. På Facebook En Sverigevänlig podd. Och nyligen har vi även startat en YouTube-kanal som går i samma namn som podden. Så att följ oss, tipsa en vän som kanske har poddtorka. Ja. Precis. Sprid ordet vidare så att säga. Sprid ordet vidare. Så det var väl allt. Så ni får ha det så bra så länge, så hörs vi i nästa avsnitt. Hej då!